Ah, oh, come here. Look at this. Yo! Going on the show today. He's got some hockey out there, so far in there. Thanks. Thank you.
Vad fan vi kallar det nu? För stopping. Då är det Dalli som gäller. Ska Samuel ta visan? Så går det till då. Mm.
Beredd att släppa vänster handen när du har kastat. Thank you.
måste jag fråga. Bra jobbet. Där ja. Hur gör du då? Thank you.